nöjespark vi vill bjuda er att komma hit för att besöka en av de fina platser som finns i Malmö. När solen skiner kan du fika nära dammen eller sitta på bryggan med fötterna i vattnet. Omkring dig finns olika fåglar och många gamla träd. Parken är full av gräs och ni kan promenera runt. Vi väntar på er kram.